God morgon allesammen! Idag så skal jeg og Bjarte på Tusenfryd. Vi har ikke barn, så drar vi heller dit alene. Det er mye bedre. Bjarte er våken, he's ready to go. Jeg har ikke vært der på si 3 år, tror jeg. Hallo? Jeg fikk en motivation quote. Dream big, pray bigger. Oh, wow. Husk på å pray bigger. Nå skal jeg praye mye større enn det jeg pleide å gjøre. Jeg skal huske på det hele dag, sånn at vi passer på at du prayer ganske big. Snakker litt med deg. Admiral er jo virkelig vinden nå om dagen. Har du sett den TikToken og han og Alejandro Fuentes og med Conchave driver og danser på en beach? Ja. Det er ganske flaut. Det er jo en sommerhit som jeg aldri har hørt før, som jeg håper ikke har kommet ut enda, for ellers altså er det mega-giga ekt og flaut. Nå skal vi bare innom Sjørvengaren, som er mitt favorittsted i hele verden, og kjøpe opp til bestillinger, så jeg har noe å hekle. Jeg har glemt skulderpillene mine. Vi har vel ikke vært på noen sånn park sammen før? Nei. Og jeg er jo sånn som take it all. Jeg håper Bjarte take it all. Han sier at han take it all, men han har aldri tatt oppskyte, som er en av mine personlige favoritter. Så vi får se. Men jeg har heller aldri vært på Tusenfryd eller en sånn park med kun voksne. Snikskryt. Jeg håper ikke det er mange folk. Det er jo ikke så mye sol akkurat nå, så jeg ser for meg at det ikke er en så travel dag. One of our blessings er at vi er rau på køer. Vi steller oss alltid i en kø når det er et par folk, går inn til der køen hviler, og når vi ser køen igjen etterpå, så har den blitt en mil lang. Så det er bare som flaks har vi. Ikke flaks, det er mad skills. Så let's go! Vi ses på Tusenfryd. Nå har vi ankommet Tusenfryd. Jeg har på meg sekk. Jeg føler meg som en liten kid. Vil du filme sekken min? Det drypper litt. Tenker jeg liksom at det ikke er så mange på Tusenfryd siden. Hvem er det som gidder å stå i litt regn? Men som jeg ser, så er det helt sykt mange mennesker her. Skal vi starte på oppskyte da? Bjarte er litt spent, for han har så sagt at vi prøvde det før. Spent. Nå har du startet oss. Jeg har også telefonen. Da er vi ferdig med vår første karusell på Tusenfryd. Bjarte var veldig spent. For det første, siste meteren i køen, så fikk han å svette litt. Det var litt klam på fingertuppene. Og så når vi satt der, så kjente det litt i magen. Cornelia, vi kom inn i en spøkelsesby. Det er ikke sant. Det er ikke en spøkelsesby. Hvorfor er det ingen her? Hæ? Hvorfor er det ingen her? Dette ser jo faktisk ut som en sånn abandoned. For det første denne gaten, som var litt skrevet. Og så denne berg-og-dalbanen som er helt tom. Yikes, men det var i hvert fall oppskytet er en av mine favoritter. Så jeg synes det var veldig gøy. Kanskje det ikke er så mange som kommer så tidlig. Jeg synes dette var veldig spesielt. Nei, sant. Splash? Ja, vi kan ta knirkefest. Nå skal vi videre til, hva heter den her? Thunder Coaster. Og det er denne berg-og-dalbanen. Jeg synes den er litt skummel, ikke på grunn av selve berg-og-dalbanen, men på grunn av at den dirrer sånn. Mens vi venter, så spiller vi match. Hva heter det her? Og det er så gøy. Vi får opp et tema, Och så ska vi se efter sightseeing. Och så ska vi skriva det i nederbörden. Okej. Det visste inte bra. Vi hade Middle Eastern countries. Så svarte jag Australien. Gick det, då gick jag för Afrika. Det är inte mitt skarpaste led. Ja, vi har akkurat färd med Thunder. Och herregud, det är den morsomste till någon. Vi har bara tagit två. Vi har tagit två, så men det var nog fel medan vi stod och väntade. Så det tog lite längre tid. Vi stod ju över en timme. Vi stod ju över en timme i kö. Men det var väldigt, väldigt gøy när vi först kom fram. Så, it's the best till now. Och det går så in i det. Så fort. Men det är gøy. Men den rister som sagt helt synssykt mycket. Men det är fint. It's all fun. Så vi må väl kanske ta den en gång till. Tror det. Tror kanske det. Men nu ska vi ta, vad heter den? Big Splash. Splash Mountain. Splash One i fjäs. Vi har det gøy. Vi är två big kids. Vi är äldre än alla som inte har med sig barn. Ja, vi har det ju säkert minst lika gøy som det också. Skulle få hoppa det. Så det är absolut värt det. Jag syns inte man ska vara flau för att dra till Tusenfryd, även om man inte har barn. Får hoppa att det inte är lika lång kö nu som det var på Thunder. Varför får alla dessa burger och pizza med sig? Man spiser niste. Ja, lagd med niste. Fordi at vi prøver å spise sunnere. Bjarte, jeg synes det er flaut at vi skal... Jeg synes ikke det er flaut. Jeg synes du er bedre med burger. Du har mer lyst på pizza eller burger. Ja. Skjønner jeg. I'm sorry. Da er vi ferdig med Supersplash, og jeg lurer på om jeg har fått kjempeskille, fordi vi blev lite blöta. Jag lente mig in till Bjarte på den sidan så jag kunde blöt här. Men det var gøy. Det var inte så lång kö. Jag tror att jag blöt i assen. Ja. Bjarte blev blöt in the face. Face blöt. Så nu imens vi är våt i fjeset och våt i håret så tänkte vi att vi går till Ragnaråk. Vi måste lägga ut det som är helt lite. Jag fick inte lov att ta Ragnaråk nu. Jag sa att vi måste gå. Det är så flaut att stå bak de samma människorna i varje kö. Ja. Men ser du, nu kommer det jättemånga så nu blir det ännu längre kö. Ja, men sant, det är ju därför vi går. Vi hade ju sluppit alla dessa. De har fått belgisk vaffel. Ja, och se på det med gud. Bjarte ville hellre på Tors hammer. Det såg som Shane Dawson. Mamma tittar på väggen och jag vill inte vara Shane Dawson, han är pedofil. Sånt. Nej, vi är lite osäkra på vad detta är, men jag tror jag har varit här förr. Jag tror det bara är lite show. Är det så här så show? Det var långt vi vill göra. Way! Vi åkte! Där är han! Way! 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 Nej, inte gör det! Du må inte göra det! Lå, han gjorde det på det! Bobo! Du kunde sönsin för att göra det usla jobbet. Kom och ta med loket! Sönder till Loke. Jag vet inte. Nydlig post. Oh, when the moon hit the sky. Loke! Låt oss se vad den där hamnen är i stand till Loke. Visst är det lov att se. Hey guys, welcome back to my channel. We're here today at Tusenfryd. And we have been having fun a lot. A lot of fun. A lot of fun. Sikkert vi har gjort det, Cornelius. Vi har nå tatt Ragnaråk, den som man liksom skal bli sånn bløt av. Jeg ble bare bløt i rumpa og på min sko. Bjarte ble ikke så bløt. Jeg ble ikke så bløt fordi jeg er en stone cold killer. Bjarte er litt sur for dette, men jeg har jo laget nister som vi skal spise. Og barna hjelper til. Og barna hjelper til. Jeg har med brunost, og du har disse to. Lite forskjellig på dine, men du har luftskiver, og så har jeg kneip. Nu sitter vi her og spiser. Det mest skuffende jeg har vært med på min liv. Jeg er bare tøff, jeg synes det er godt. syns så där gott, men du har väl mer lust på pizza-ting? Jag är en pizzagutt. Jag har alltid varit, kommer jag inte vara. Nu har det tömmerstocken och vi är full i brödskivor. Och vi är klar för tömmerstocken. Vi tänker lite på vad vi ska göra på bilder. För att det ska, kanske vi kommer att köpa det, visst det blir bra. Jag spurte om jag kunde flasha det, så Bjarte nej. Så jag sa jo. Sa du jo? Jag sa jo. Det kan hända att jag gör det, för jag kastar ut av parken då. Kan vi ta på en måte? Spännande. Vad ska du göra? Nej. Snart. Bjarte tvingar mig med på huskarna. Det här är hans favorit, så då får vi ta den. Men har det alltid varit en dubbelsäte? Ja. Och. Så bara göra så. Får det andra, men inte för hårt. För då skulle det tillbaka. Det är inte för hårt, så då får vi. You can do it. Alltså, det här var en slå. Det får vi ska köpa här. Nej! Kom igen då, ett försök till. Kom igen. Are you joking? Åh, jag tror det var för hårt. Nej! Nej! Åh, det större. Det är det värsta jag sett. Ja, det var jag. Det var det. Åh! Är det möjligt? Nej. Vad ska jag göra åt honom? Ja. Och så är det bara timern. Okej. Nu har jag fångat den som har in en windball. Oh, nedsik. Oh, den var rask. Oh. Är det möjligt här vanskligt? Och jag har en och slapp. Nu har du klarat det. Nu har du en igen. Nej, jag var färdig. Jag får pröva en gång då. Oh! Värsta! Du märker göra så fort. Oh my god! Oh! Ah! En till. Du grejer en till. Det var bra. Får vi lov att ta igen? Ape! Vilken ape vill du ha? Rosa? Rosa. Tack! Så fin! Tack. Apen var fin nog. Ska du hjälpa mig? Vad är det som skedde här? Du dukt upp en pölse. Nu är moroa över för denna gång. Vi har haft det så gøy. Jeg har fått en ape. Jeg har fått en karusell som gjorde så jeg fikk litt stoppet. Og det var rett og slett huskene. Jeg ble så svimmel. Sånn kan det gå. Det må vi kutte. Men, en happy day. Håper dere koser dere på Tusenfryd med oss. Vi koser oss på Tusenfryd med dere. Så ses vi neste gang. Bye bitch. Yeah.